på gang högt I banan Viking. Kristiansen har med sig Auklen på överlapp. Auklen in. Flott avslutning och för en skåring av Sondre Auklen. Här är då festfotboll på Estabank Arena. Och det heter betalt. Med att skryta av hans defensiva aktioner idag. Men detta här ser nu ut till löpet. Timingen är perfekt. Och den brister där upp, Björn. Det är... Oh.